We used to sleep together. We used to wake up together. We used to share everything. And we still do. Medan du tar dig an vardagens utmaningar bygger vi med klimatsmart betong och sätter solceller på våra tak. Allt vi människor gör påverkar morgondagen. Men idag ser morgondagen inte speciellt bra ut. Negativ klimatpåverkan mäts i fotavtryck. Medan handavtryck är allt det positiva vi gör. Och fler händer tillsammans gör skillnad. Vi Arlabönder har många händer. Vi arbetar nu ännu hårdare för att skapa en hållbar framtid. Välkommen till Framtidens Mejeri.